Jag kan inte begripa varför jag kommer hit varenda sommar. Äggen är grönkokta. Det går inte att hitta väskan under sängen för allt damm. Dörren till garderoben går inte att stänga. Vattnet i duschen är kallt eller i bästa fall ljummet. Men det är nog inte meningen att man ska ha det bekvämt. Man ska nog vantrivas för att stå ut med sig själv. De saknade av Lars Norén, just nu på Stockholms stadsteater. Karl-Åke Eriksson gör Ängel, pensionerad lärare, livstrött gammal humanist. Scenen är det skånska pensionat som återkommer genom Noréns dramatik. Kring ett sånt växte han upp. Fadern var hovmästare, med åren svårt alkoholiserad. Det avgörande tror jag, en av de avgörande influenserna i mitt arbete, det är att jag växte upp på ett hotell med så mycket olika människor som kom och gick hela tiden. Jag var stängt omgiven av 10-15 personer från morgon till kväll. Alltså. Jag såg väldigt mycket väldigt tidigt. Jag tror jag skulle kunna låsa in mig i en källare resten av mitt liv. Jag hade material för väldigt mycket dramatik. Du hade väl själv ett rätt dramatisk uppväxt i ditt familjeliv. Du hade en alkoholiserad far. Och är det så att du också rent konkret så att säga, går i barndom fortfarande kring det här? Ja, det lever lika väldigt starkt för mig. Det gör det. Tidiga upplevelser. Ja, det är klart. Det går som vener genom allt jag ser och tänker. Ja, låt oss lyssna till ett slags barndomsscen ur Noréns tidiga diktsamling Dagliga och nattliga dikter. En inläsning från 1974. Det är lugna och befriande att inte vara ensam. Vad jag bär inom mig liksom du, ett säte för skapelsen eller någon annan lika fridfull och bestående ort. En oförstörbar ort för tystnaden. En gripande sång i det nakna ljuset som är starkt som maskar. Allt ska vara hos mig så att det inte försvinner. Med vackra ögon i vind, stark köld, stark värme och dagsljus. Mor, i den ljusa genomskurna klänningen vid tidens flod. Vagnarna kommer. Kameravagnen rullar ner för kullen genom bländad tickande säd. Tiden tar sin hand ifrån henne. Jag ser ännu hästarna som drar den, den tidiga glansen. Klangerna från en varm kristallmottagare, det lantliga fönstret mörkt av bin. Om mor, hon har aldrig funnits. Om far, han är rädd att föras bort, egendomligt vädjande. Om mig själv, man ger sig av på morgonen och kommer hem i utplåningen. Det är inte så att du har liksom, bland annat genom din dramatik så att säga, arbetat dig igenom och kommit ut på andra sidan och idag är en samlad person som ser distanserat på allt det här? Nej, det stämmer inte. Det stämmer inte. Jag känner igen, det hemska är ju allting upprepas. Det går igen de här tidiga missförstånden, missförhållanden. Du har blivit pensionerad, säg hur känns det då? Jag har inga känslor, herregud. Jag hade väl slutat för flera år sedan, det märktes knappt. Min sista lektionstimma var precis lika helvetiskt meningslös som de 10 000 andra. En död lärare som undervisar döda elever. Den enda som uppmärksammade hur bildning och kunskap lakats ur undervisningen de senaste 30-40 åren. Det var ju Socialdemokraterna som redan på 60-talet inledde avhumaniseringen. Och nu kan de minsann få ta hand om de morgondagens jävlar som de avlade igår. Jag har till absolut ingen nytta slösat bort min levnadsdagar för att försöka få ovilliga och ointresserade unga människor att möta skönheten och sanningen i de grekiska och latinska språken. Spilt min säd på dumhetens hälleberg om du ursäktar. Och det enda mina ansträngningar gett mig tillbaka det är migrän och eksem. Spilt sin säd, ja. Den livsbittre humanisten och cyniken Ängel i De saknade demaskeras, som så många andra Norén-gestalter. Språk, identitet, rämnar. I ett sovrum återfinner vi honom senare, avklädd i damunderkläder, i färd med att förföra en tonårspojke. Ja, den våldsamt produktive Norén fokuseras ju i dagarna mest för pjäsen 7-3, skriven med interner från Tidaholmsanstalten. En rivstart för Norén i rollen som en av cheferna för Riksteaterns nya dramagrupp.
Jag ville jobba med vissa skådespelare. Jag ville jobba för en ensemble, skriva direkt för dem. Och i samarbete med dem utforska då teaterns möjligheter att berätta om det svenska samhället. Och jag pratade tidigt med Riksteatern om detta, att man skulle kunna göra det i Riksteaterns regi för att nå ut i landet. Det finns ju en del röster som har velat lägga ner Riksteatern. Hade vi fått, låt säga, en moderat regering så hade Riksteatern lagts ner och Lars Norén fått sparken, var det någon som har noterat. Ja, för mig har Riksteatern betytt väldigt mycket. Det var Riksteatern jag såg på 60-talet som kanske inte den första teater jag såg, för jag såg också massor med föreställningar på Malmö stadsteater, men den betydde oerhört mycket och jag tycker det är spännande att fortsätta den formen av teater med turnéverksamhet och inte bara skriva eller arbeta för publik i Stockholm eller de stora städerna. Och Riksteatern står ju nu inför en ganska stor förändring. Det vi kommer göra, jag och Isa Stenberg och Tom Fjord, faktiskt är att de närmaste 3 åren göra 3 produktioner om året. Alltså. Vi har ganska liten budget, så att förväntningarna får inte vara för stora på vad vi ska göra. Men vi tänker arbeta med större teman. Att lägga en repertoar som försöker ta god tid på sig och så grundligt som möjligt utforska olika förändringar och skeenden i Sverige. Det första året nu som vi ska arbeta, det tema vi ska arbeta med, det kommer att handla om brott och straff. Gott och ont, sjukt och friskt. Och i år gör vi 3 pjäser. 3 nyskrivna pjäser av mig. Vi har beställt pjäser av svenska dramatiker. Och det kommer att handla väldigt mycket om fångvård. Ja, samarbetet med Tidaholmsfångarna, idag anklagade för nazistpropaganda från scenen, kallar han för omskakande. Det har varit en ständig, väldigt fri diskussion och det har varit fantastiskt lärorikt. Dels att se i fängelset, träffa de här människorna som är oerhört autentiska och äkta ärliga och ja, det har varit omvälvande. Vad närmade de sig dig med för slags förväntningar och uppfattningar? Jag vet inte, de drog igång en teaterverksamhet, cirkelsverksamhet i januari förra året på Tidaholm och en av killarna skrev till mig, vilket de var överens om allihopa, att skrev till mig frågor om jag hade någon text för dem som de kunde arbeta med. Och just då höll jag på att skriva en annan pjäs om fängelse och fångvård. En helt annan sorts, helt annan pjäs. Det är den vi ska premiär på i oktober i samarbete med Dramaten. Jag började repetera i augusti, den premiär i oktober. Och jag var nästan i slutet av den pjäsen när jag fick det här brevet. Vi träffade dem flera dagar i veckan. Jag började skriva. Har du fått revidera mycket egna uppfattningar av det här, de här mötena? Jag hade inte så mycket uppfattningar. Det var ganska diffus och jag visste inte särskilt mycket om det. Men det var totalt omvälvande. Dels rent mänskliga relationer. Det är lite fascinerande när vi pratar om det, att vi sitter just bredvid ganska nära nationalscenen och Dramaten här. Och det är en stor kontrast. Och handlar det också om en distansering från dig? En ytterligare distansering från det här? Nej, inte alls. Jag vad heter det? Det har ingenting att göra med distansering från någonting annat. Det här är så har varit så verkligt viktigt för mig. Så att det är sig själv nog, det här arbetet. Det finns ingenting om distansering till annat. Men jag har svårt att tänka mig att det skulle vara problematiskt att gå in, för mig att gå in och regissera en konventionell pjäs kanske nu. Och jag har inte heller tänkt regissera någonting de närmaste åren, utan koncentrera mig på att skriva och administrera tillsammans med Isa och Tom. Och nu, vi har ju stort sett lagt vår repertoar nu de närmaste 2 åren. Jag tror det var någon, Nils Schwarz eller någon, som skrev nyligen på Expressen att det finns hos Lars Noréns dramatik ett slags mönster som kanske bara han själv ser. Det stora mönstret, är det så? Ja, oerhört intrikat och stort.
Jag menar rent materiellt så är det ett jättelandskap där jag går tillbaka till olika delar. Men det är system i strukturen, eller det är struktur i landskapet? Ja, men det är också en sån struktur som är öppen för den tida håren. Det är väl det vi har upptäckt mest, så är väl vår likhet. Kan man tala om så konkret som ett nytt politiskt engagemang hos dig efter det här som en del uppfattar som då borgerliga neuroser och så? Nej, det tycker jag inte. Jag tycker det, om det är en kvalitet med något uttalat politiskt engagemang i och för sig för litteratur, vilket jag inte tror. Jag tror man ska stå helt fri överhuvudtaget. Så har det funnits också i de tidiga pjäserna från slutet på 70-talet. När du ser tillbaka på dina tidiga pjäser, hur ser du på dem nu? Är det en person som ogärna ser tillbaks eller liksom går vidare? Du har talat om rastlöshet någon gång till exempel. Ja, jag är både rastlös och tittar tillbaka, men jag vill gärna börja om. Jag tycker man lär sig hela tiden och lär sig också hur oerhört svårt det här arbetet. Är du en sån här obarmhärtig självkritiker som alltid, din egen värsta kritiker? Ja, det tror jag. Jag tror jag vet vad det är för kvalitet på de olika sakerna. Väldigt, väldigt självkritisk. Och du säger också att du läser aldrig recensenter. Nej, det är inte så att jag aldrig läser recensenter, men de kan inte säga någonting som jag inte tror att jag vet. De kanske kan upptäckas också. Men som alltid säger då mer om dem. Är det också lite ett underkännande av kritikerkåren också? Nej, inte alls. Inte alls. Det finns olika sorter. Det går inte att slå ihop alla kritiker och säga att det är den och den nivån. Men jag tror att kultursidor och liksom många andra former av media har för lite utrymme för större artiklar, större analyser av både teater och kultur i stort. Och att jag är väldigt irriterad på att det tycks gå så smärtfritt att man kämpar så lite mot att behålla sitt utrymme och att vidga det. Det har varit en sån snabb förändring de senaste 10 åren. Jag skulle vilja ha större artiklar, större, mer övergripande analyser av teatern. Inte bara som slutsammanfattningar vid varje nytt år, utan jag skulle också vilja veta mer om vad som händer europeisk och rysk och östeuropeisk teater. Jag tycker där är till exempel konstkritiken inom DN mycket mer avancerad än när det gäller teater. Jag får veta alldeles för lite vad som är. Man kan ibland få en känsla av att du är en maniskt produktiv person. Är du en sån här arbetsnarkoman? Kan man säga det? Jag vet inte om jag är manisk, men jag arbetar väldigt disciplinerat varje dag. Jag har till och med sett någonstans att du är en rituell person. Du har ritualer i ditt liv och ditt arbete. Ja, det är kanske lite tvångsmaniskt, snarare än rituellt. Jag måste göra vissa saker innan jag arbetar och ordna rummet. Är det som Ingmar Bergman som har en viss sorts gamla anteckningsböcker från 50-talet som han måste använda och så vidare? Nej, men jag har en gammal IBM-skrivmaskin. De börjar gå ut ur handen nu. Jag har köpt upp alla jag kan komma över. Jag tror jag har 6 stycken nu. Alltså ingen dator? Nej, jag skriver inte på dator utan med affärspapper och sånt. Eller när jag är så illa tvungen eftersom maskinen är på reparation. Men jag försöker hoppas att jag ska kunna skriva så länge som maskinerna räcker. För jag kan inte skriva på någon. Du, efter personkrets så har det talats om en fortsättning. Morerad i klasse. Klassens död. Kan du säga någonting om den? Jag vet inte riktigt om den här andra pjäsen som kommer nu, som heter Skuggpojkarna, om den kommer att utgöra en del av det här. Men det är planerat 3 samarbeten mellan Riksdrama och Dramaten. Och eftersom jag ska vara hemma mycket nu och skriva det här året, så hoppas jag kunna skriva fortsättning. Det är alltså 3 pjäser planerade. Om personkrets så såg jag någonstans att Mona Sahlin där har gråtit när hon såg den här. Hur ser du på en sån företeelse som Mona Sahlin? Är det en tillgång i Sverige, svensk politik här problem? Ja, jag har stor respekt för henne. Jag tycker hon är en människa. Hon påverkas, hon tar intryck. Hon är djärv.
Jag saknar också Margot Wallström, som jag tyckte var en av de mest begåvade inom socialdemokratin. Jag häpnar hela tiden över hur de stöter ut sina samveten och sina orosandar, för det behöver de. Så jag har stor respekt för Mona Sahlin. Jag har överhuvudtaget stor respekt för människor som orkar arbeta inom sådana yrken mer än 14 dagar. Så det... Men du är också ganska kritisk mot en hel del. Du har talat med hårda ord om politisk retorik och sånt där. Ja. Visst, men det finns ju också tillfällen när de pratar på ett annat sätt. Va? Jag tror man ger dem för lite chans att vara ambivalenta, att vara osäkra. De borde också få tid att samla sig och utvecklas. Jag tror inte man hinner utvecklas när man har sådana arbetsuppgifter och sånt. När jag såg de saknade nu så slogs jag bara inte av din humor. Kan man säga så att det har blivit mer och mer humor hos Lars Noréns dramatik? Det har alltid varit det. Jag tror det. Jag har alltid tyckt det finns komiska beteenden hos mina figurer. Karaktär. Du, idag har du väl nästan blivit ett slags norrensk efterföljd. Du har hållit på så länge och du har blivit så uppmärksamma. Vad säger du om den här efterföljden? Finns den och vad tycker du om den? Nej, jag har inga tankar om det faktiskt. Det känns märkligt att vara ett adjektiv fast man fortfarande lever. Men att saker är norrenska och sådär. Men det är ju kul, i och för sig kul. Jag har hört till och med ett begrepp som har skapats, Norénjul, som någonting rysligt. Ja, jag tror aldrig jag har skrivit om julen i mina pjäser. Men det är ju överfört. Ja, det är kul. Den innersta motorn hos dig som egentligen driver dig hela tiden, är det mycket det självupplevda? Du har ju varit med om tuffa saker när du växte upp. Är det här ifrån motorn? Utgår så att säga. Ja, förmodligen fick jag tidigt behov av att uttrycka mig och ämnen att uttrycka, men det som driver mig det är att göra någonting bra. Det är att man ska kunna ta på det och säga det här är bra, alltså, det håller och det är kvalitet, för det är den enda riktiga tillfredsställelsen. Oavsett om man repeterar eller skriver så att det finns en formulering eller ett uttryck som man kan lyfta upp som en järnstång och säga det. Det är nästan en fysisk förnimmelse. Det här enorma gehöret som du har för språk, dialog, hur människor pratar. Är det delvis någonting medfött med det här speciella gehöret för orden, för språket? Det är nog medfött, men jag arbetar ju väldigt mycket. Jag arbetar oerhört mycket bit för bit, alltså ord för ord. Och skriver om och skriver. Det är ohyggligt att se de här högarna med utkast och skisser och omskrivningar. Om man tittar på en pjäs som är 2-3 centimeter och sen tittar på den hög med saker. Det har tagit för att bli det här så är det. Så frågar man om det är värt det så att säga. Men det är ju en drift. Alltså. Poeten Lars Norén klev väl ner från scenen någon gång i slutet av 70-talet. Kommer han upp igen någon gång? Jag tror inte det. Det tar sån tid. Alltså. De här olika formerna kräver så mycket tid. Alltså. Ständigt arbete, ständig koncentration. Och frihet och okoncentration. Det är ständigt övande. Så jag tror inte att jag hinner med det. Jag tycker inte jag har kommit särskilt långt i mitt skrivande när det gäller pjäser och så. Alltså, det är ett oerhört arbete kvar. Du tycker inte själv att du har kommit särskilt långt fram? Nej, just det. Jag tycker inte jag har gjort det. Jag tycker jag står i början. Och det känns också ganska skönt. Men låter ju som ett sånt här nästan lite självterroristiskt överkrav på sig själv. Ja, ibland upplever jag det så också. Men nej, det är inte det. Jag tror alltid om man arbetar lite mer så kan det bli lite bättre. Och då blir jag inte bekvämd av det jag har gjort som är ganska mycket. Jag vet inte, det ska stå i vägen att jag ska känna att det är klart eller att jag har uppnått det. För det gör man aldrig. Det är som livet. Alltså. Det kan ständigt... Det sker ständigt positionsförflyttningar som gör
att man upptäcker att det var inte det som var det viktiga. Och det är det jag känner också, att det finns någonting bakom. Poeten Norén, ja. Debut 1963, 19 år gammal, med Syrener, snö. Andra samlingar är Stupor, Revolver, Vildspeglar, Kung mig och andra dikter. Här hör vi från 1974 dikten Det är måndag den 3 september ur dagliga och nattliga dikter. Augusti är sönderrivandet av en sommar. Med ljuva armar famnar jag genom dig i kölden där vi har suttit. Barnen kommer mot oss över tingen och stenarna. Skapelsen är ett tunt tak ovanför mig där övergivna barn springer. Smärtan har gått, tingen det jag älskar. Lägenheten blöder av mitt barn. Landskapet har en inåtvänd kontur. Det höga trähuset, ett enda mörkt fönster. Snickerifabriken, arbetar och fågelskuggor. Ljuset är det oerhördas blödning. Vi är hemma nu i skugga och upplysthet. Kastanjeträdet har växt sig bredare framför huset. Titti är ledig en dag till, möter mormor på stationen. Linda är på daghem. Jag har haft denna tid länge inom mig. Det finns ingen annan kärlek än den som överges på tröskeln till förnuftet och känslorna. Hemlig till barnens och till sinnessjukas lekar och smekningar. Jag vill en gång komma hem där ingenting är. Och en intressant notis. Redan 1969 sa 25-åringen Norén i radio att hans poesi närmade sig teatern. Min poesi närmar sig mer teater och musik än jag tror flera andra poeter som skriver just nu, i Sverige i alla fall. Ja, i De saknade kommer en man incyklande på scenen klädd i svart. En trosviss predikantsjäl med frälsningssvadan löddrande i mungiporna. Kritikerna famlade förtvivlat efter tolkningar. Karn är ju så porträttlik Norén själv. Jag fattar inte det, jag såg inte någon som helst likhet. Men jag såg det i tidningarna, jag har hört folk säga det, men det, jag tycker vi är väldigt olika. Det är absolut inte jag. Det är renslag. Här finns också en rätt elakt porträtt av en kulturjournalist. Står han för någon slags urartat medieetablissemanget igen? Ja, det tycker jag. Jag tycker väldigt illa om den här rättegångsjournalistiken och sån här pornografi. Där man försöker återge människors lidande och ångest för att sälja. De säljer, de informerar inte, syftet är att sälja. Och jag vet att de ska vara väldigt medvetna om det när de skriver, att vad de gör det är att sälja. De blir skickligare och skickligare på det och skapar den här fruktan. Jag tycker när man kommer in i vissa områden ska man bara återge fakta. Du är inte särskilt beroende av kritik. Jag har läst någonstans att du inte umgås speciellt mycket med andra författare. Lever du rätt mycket i ditt eget arbete? Mitt arbete är mitt liv, men mitt liv är också mitt arbete. Det medför ju väldigt mycket kontakt med människor, själva arbetet. Följer mycket annan dramatik och så också. Någon hade någon gång sammanfört det med Per-Ove Enquist som då exempel på två internationellt mycket spelade dramatiker. Och jag tyckte det där samtalet gick lite trögt och jag fick intrycket av att du inte haft tid att se så mycket Enquist. Vad säger du? Nej, tyvärr inte. Det stämmer. Jag hade inte sett så mycket. Och har ännu inte hunnit se så mycket, men det beror på att arbetet tar väldigt mycket tid. Alltså. Men nu i och med den nya chefsfunktionen så kommer jag att bli tvungen och känner också lust att följa med mycket mer än jag gjort tidigare. Dina stora inspiratörer, om man ser det liksom teaterhistoriskt, är det Pinter, Tjechov? O'Neill naturligtvis, ja. Långdagsfärmorna. Det är inte hela författarskap, det är enskilda pjäser. Naturligtvis Pinter, det var början på 60-talet. Ålby. Det jag hörde då. Och det var oftast i den radioteatern. Det gick ju en väldigt fin Pinter-serie, Karl-Olof Långs. Från 60-61 var det de tidiga pjäserna spelade. Så jag minns det som en mycket bra föreställning, en mycket bra skådespel. Så det är klart att det har gjort intryck. Men det är också den tid de uttryckte som också var min tid. Inte O'Neill, men Pinter och Kan man se poesin som någon slags förstadium till dramatiken på något sätt? Någon trampolin eller? Nej, när jag började skriva så skrev jag både pjäser och usla pjäser och usel poesi. Jag växlade fram och tillbaka hela tiden. Men det var lättare att publicera diktsamlingar.
Sen så blev det så splittrande i slutet på 70-talet att jag bestämde mig för att jag skulle sluta skriva poesi och koncentrera mig på pjäsen. Jag har sett att som poet hade du bland annat Artur Lundqvist som någon slags barnmorska, är det rätt? Ja, det stämmer. Han skrev ju, han introducerade mycket av den moderna och modernismen i Sverige och vi brevväxlar och han hjälpte mig att redigera den första diktsamlingen på Lilla Lyrikserien på Bonnier. Och jag träffade honom i Stockholm och fick ofta litteratur av honom. Influens. Det var alltså början på 60-talet. Du, om vi går fram nu till personkrets igen. Det blev ju mest rabalder, kanske inte oväntat, kring den här attacken som du kom mot en del av kulturetablissemanget. Det blev mest det handlade om. Mm. Men det var inga personliga angrepp. Det var ingen persons angrepp, alltså, som hade direkt med mig att göra, för den dramatiken eller författaren i pjäsen har en helt annan situation än vad jag hade. Jag har inte blivit refuserad av Dramaten, utan jag tyckte bara att när man, jag träffar oftast på den här sortens författare, utstötta, som inte har blivit publicerad, och gjorde det också när vi höll på med personkrets och repetera på Galerva. Träffade just en dramatiker som var väldigt upprörd på Dramaten, och det bekräftar att jag tycker jag skulle inte avstå från att vara kritisk mot mitt eget yrkesområde. Jag mådde lite illa personligen när Dramaten blev så fruktansvärt kunglig som hon blev. Bergman hade kommenterat det här, och du hade ju beskrivit hur det gick till någon gång på Dramaten med någon städerska och Bergmans son och så vidare. Då hade han kommenterat det och sagt att ja, Lars, han har ju sitt ett slags fadersuppror mot mig, men jag tycker om honom ändå, eller någonting sånt. Jag kan väl säga detsamma. Absolut. Det finns ett fadersuppror där. Ja, jag har ju stor respekt för hans konstnärskap. Men jag är lite för gammal kanske för att ha ett fadersuppror. Det handlar nog mer om systemet. Jag tror att han själv skulle uppskatta öppnare och fränare relation till man har gett honom, så att säga. Det finns väl vissa såna här urscener som går igen i din dramatik bland annat. Man har den här Unan har återkommit, och låt säga det heter Skånska hotell som nu tycks ha blivit allt mer förfallet och fyllt av allt mer desillusionerade människor. Det finns vissa scener som urscener som du bearbetar. Ja, det stämmer. Och jag är väldigt glad för att jag var först med den här Unan, så vitt jag vet. Sen har den dykt upp i massa pjäser. Du har ju varit med så länge nu. Är det så här att människor du möter, så att säga, vanliga, man säger så, människor, att de har en viss bild av dig som du noterar? Är det någonting lite skrämmande med det här svarta norrenska? Eller hur ser det ut egentligen? Jag tror att många har en viss bild av mig, men jag har inte den bilden själv. Så att jag blir mest förvånad när jag möter den. Jag har inte den bild. Jag har ingen sån bild av mig själv överhuvudtaget. Vem är han då, Lars Norén, i egna ögon? Vad utmärker dig mest, frågar jag. Efter lång tvekan kommer följande svar. Det enda jag verkligen vet är att jag har en väldigt oerhörd förmåga att koncentrera mig. När du koncentrerar dig så är du helt absorberad då? Ja, jo, det är jag. Jag ser bara den närmaste cirkeln på 4 meter och ser inte riktigt vad som händer utan här. Vad som än händer runt omkring mig, om jag väl har nått fram till koncentration. Jag har sett någonstans att en embryo till en pjäs kan dyka upp som några personer som infinner sig på ett slags inre scen i något slags ljusdis. Nej, det hände bara för några månader sedan. Jag satt i en buss och plötsligt såg jag inom mig ett antal personer som började prata. Så åkte jag hem och började skriva det de sa och sen, ja. De här anteckningsböckerna finns då i fickan där redan på bussen? Ja, eller tidningar eller vad som helst, räkningar. Sen jobbar jag då 7-8 månader så med små detaljer. Det är ett oerhört detaljarbete. Och sen när man vänder sig om så är det en pjäs där kanske. Det framkom väl för några år sedan att du kände dig lite grann trött på möjligen på din roll eller på den roll andra har gett dig och så vidare. Men du verkar tillbaka med frisk mod och stor skaparlust. Ja, det har aldrig varit så roligt, tycker jag, att skriva som det är nu. Det är också så spännande att bli äldre och skriva och se vad som kommer igen och hur det förändras. Men hur skulle du vilja utveckla det här att det är så roligt just nu? Ja, för det känns som jag börjar om på något sätt. Att jag var fri från vissa
idiosynkrasi eller viss... Handlar det om någon slags personlig liksom, mognadsprocess att du blir äldre och så också? Ja, det måste du naturligtvis göra. Men jag känner mig också både yngre och lättare och friare än jag har gjort. Och det känns som att jag hade mindre bagage nu när jag jobbar än jag hade tidigare att släppa på. Jag känner mig friare. Känner du friare också i förhållande till de här demonerna som man föreställer sig att dramatiker kämpar med? Som till exempel Bergman tycks fortsätta kämpa med nu i 80-årsåldern. Jag vet inte riktigt vad det är faktiskt. Det är väl snarare att man grips av ångest då och då. Men det som är intressant är de där punkten, den där svirrande punkten när plötsligt något helt oväntat finns i texten eller i repetitioner när plötsligt det lyfts, va? Det är som en hög ton. Det är det man är ute efter, det är som en drog. Är det inte så här också, jag tror att det är Kjell Essmark skriver, uttrycker så här i en diktsamling att skriften, säger han, är större, ibland större än den som skriver. Jo, det tror jag att det alltid är. Men samtidigt så möter du hela tiden människor eller tänker tankar själv som plötsligt kommer spontant. De kan vara, ha tagit ett helt liv att formuleras inom en från det omedvetna och rakt igenom som du aldrig kan återge där du känner att skriften når aldrig det en människa är. Finns det faror också man upplever, inte minst när man har stor framgång och sådär, att man, en slags egocentricitet måste det till exempel finnas som man får slåss mot. Att man fastnar i sin egen bubbla och får en bild av sig själv som inte ens egen som klistras på en och sånt. Jo, men det är det jag försöker att inte fastna i. Jag tror det skulle vara kvävande. Jag tror inte jag skulle fortsätta arbeta om jag inte fick nya intryck hela tiden. Det är väldigt viktigt för mig att inte bli fången i en bild av mig själv. Tycker du att du har mycket ogjort? Du talar ju om hur kritisk du är mot dina egna produktioner, hur att du är din egen största kritiker. Ja, det är mycket jag skulle vilja göra. Som jag hoppas innan, men tiden är ju kort så att en stor del av min tid går åt till att försöka vaska fram det som är det viktigaste. Men samtidigt inte utestänga för det oväntade. Jag tror att det är det viktigaste att vara öppen för saker man inte har tänkt, inte planerat. Som det här Tidaholmsprojektet. Bergman har sagt någonstans, om han inte fick skriva, om han inte fick göra film så skulle han suttit på dårhus. Vad säger du? Ja, det tänker jag varenda dag. Men det skulle många av våra skådespelare och många av våra producenter och det skulle suttit där. Vi har teatern att tacka för mig. Oerhört mycket. Att arbeta med ett material som ligger som frön och som plötsligt bara slår ut och får andra människor tycka att det här är vackert eller det här är hemskt. Det är fantastiskt. Jag tror att konstnärens stora dilemma det är att hitta sin egen röst. Va? Det är så mycket påverkan. Det finns så bra saker klara när man börjar. Men det viktigaste är att i allt detta hitta sin egen röst. Men också tryggheten från de som har gått före. Va? Det är alltid några som har gått före. Ligger någonting i den här gamla bilden som man kan kanske tycka är lite romantisk, att man ibland man måste gå igenom ett stort mörker för att kunna skapa ljus? Jag tror att det är Lars Forssell säger någonstans, det är den svarta pupillen som ser. Så. Och man måste vara en kyla mitt i allting. Man utnyttjar någonting som man själv är en del av. Man ser kallt och kirurgiskt på någonting som man är känslomässigt offer för. Samtidigt vara iskall. Har du förändrats som person mycket under alla de här massor av åren som du har skrivit pjäser? Är du idag en... Inte ett dugg. Jag är exakt samma person som jag var när jag var 4 år. Ja, det är jag. Jag tror det. Betyder det att svåra själskriser kommer tillbaka också? Som du hade ju... varenda dag tycker jag. Mer eller mindre svåra. Eller själskriser. Men man hamnar i... Jag bedarrar inte sånt där lite grann i åren. Nej, jag tycker inte det. Jag tycker inte att det blir bättre. Då kanske går fortare över. Det som tidigare kanske tog 3 dagar kanske nu bara tar 30 minuter. Ungefär så. Men är det så också att du kanske bävar för att det skulle försvinna helt? För då skulle det bli stagnation i skapande. Ja, det tror jag. Men jag tror att det sitter så djupt i nerver och
kropp. Men på ett plan måste du vara en väldigt stark person som vet ganska mycket vad du vill och vem du är, som inte behöver snegla på kritik och sånt. Ja, så är det väl. Jag utgår inte från kritik när jag sätter mig och skriver. Jag utgår inte från någon position. Eller du, och likaså när man regisserar, du blir hela tiden ifrågasatt. Hela tiden handlar det om vad du gör just då. Om det har något värde. Du kan inte lita på en bra recension för ett år sedan. Eller? Du kan inte utgå från det. Jag har sett någonstans att du har en gammal svårighet med att se ditt eget namn i tryck som har hängt med dig sedan du var liten. Mm. Är det riktigt? Mm. Det var en sak som hände när jag var väldigt liten som gjorde, som chockade mig. Som har gjort att jag får ångest och en infantil ångest. Jag har inte kunnat komma över det än. För alltid det ska stå något fruktansvärt. Att det är något fruktansvärt som har hänt. Jag vet att många är beroende av att se sitt namn i det här yrket hela tiden. Att det blir som en bekräftelse. Men för mig känns det snarare hotfullt. Är det en orsak till att du undviker recensionerna också då? Ja, det är det väl. Apropå såna här uppväxtupplevelser och trauman. Du gick väl igenom psykoanalys också. Är det någonting som idag diskuteras mycket, psykoanalys? Man är ofta kritisk till psykoanalysens möjlighet. Har psykoanalysen för dig varit viktig? Hur ser du på det här med distans? Ja, för mig har det varit väldigt bra. Jag gick 15 år i klassisk psykoanalys. 4-5 dagar i veckan. Det var ungefär som bra regi. Egen avlyssning av mina egna tankar. Har det hjälpt, tycker du, också i ditt att arbete? Ja, det har gett mig en större frihet och djärvhet att våga syssla mer med detaljer, så att säga. Se tecken, vad detaljer gömmer. Många pekar ju på ditt gehör för människors dubbelhet hela tiden. Mm. Ja, jag tror att det har bidragit till det. Att du uppövar det, förfinar det. Alla de här som har bilden av dig som den här svarta Norén-dramatiken och så vidare. Skulle man kunna tänka sig en Norén-pjäs som byggde på idyll helt enkelt? Ja, det skulle vara kul. Jag har funderat mycket på det. Det skulle vara underbart. Det skulle vara fantastiskt. När du mår som allra bäst, är det när du skriver och in i den här skapar bubblan eller vad man kallar det för? Eller när är det? Jag mår som allra mest när jag är inne i det. Men jag mår som allra bäst. Jag håller på med trädgård och sådana här saker. På somrarna tänker jag inte en tanke eller skriver en rad. 2-3 månader. Jag är totalt absorberad. Växter, gräsmatta. Jag ser framåt. Jag längtar dit varenda dag.